Vi ska få njuta av musik, vi ska njuta av mat och det ska vi, tack så mycket, vi ska bli totalt blåsta. Det där sista är ganska jobbigt att bli. Välkomna allihopa. Nu är du, ska du inte veta vad som händer. Mikael Askenäs, god morgon. God morgon. Du var ju här i torsdags. Ja. Utsatte mig för det ena efter det andra helt vidriga saker. Jag har inte kunnat sova på hela helgen. Men nu vill du att jag ska utsättas för samma sak. Nu vill jag att du ska åtminstone den där siffergrejen med Kristin. Gör det. Siffror är inte din grej, eller? Ibland. Beror på när, faktiskt. Jag tycker att om man frågar någon och bara tänker på en siffra, vem som helst, så tänker de oftast på en siffra som är födelsedatum för sig själv eller nära och kära. För det var som grund för vår slumpmässighet. Genom att berätta det för dig så vill jag bjuda in dig att våga använda din fantasi. Det är tidigt en måndag morgon, liksom våga verkligen slänga dig dit ut, okej? Ska vi se. Jag brukar nästa minne någonstans. Kristin, vi pratade redan att jag sa att siffror. Det är ett tvåsiffrigt tal som jag ska tänka på, okej? Okay? Ett tvåsiffrigt tal mellan 10 och 99. Har det till huvudet nu? Bra, byt. Ändra dig till något helt annat. Mm. Vilket tal har du i huvudet precis just nu? 87. Varför just 87? Varför? Ja. Nej, jag bara tog en siffra. Det bara blev 87. Kristin, nu tar den här. Vänder på den där. Det här var vad jag utsatte stackars Steffo för i torsdags. Ha! Det står 87. Du ser, du är helt knäckt. Så lätt. Men anledningen var för att jag tänkte 78, så säger du andra, då vänder jag bara på 87. Mm. Du är så lätt läst, Kristin. Det är så jobbigt. Du är så enkelt. Typ. Och jag var nervös jag var. Det var ju. Ja, men Micke, alltså, hur funkar det där? Det kommer han ju inte berätta. Nej, men alltså, hur tänker du egentligen? Hur jag tänker? Ja. Jag tänker vad alla andra tänker. Nej, men jag träffar väldigt mycket människor och jag gör väldigt mycket såna här grejer. Och man skapar sig liksom ögonblicksbild av vad är det här för person? Vad tycker den här personen om? Vart är den här personen på väg? Nej, men alltså, ärligt talat, det går ju inte. Nej, man blir tokig. Och nu är det så här, Micke som var här i torsdags, han förutspådde valet. Och sen så ligger det här i, ni ser, vi har tejpat och hålla på så här. Lite senare under morgonen så ska vi öppna det här och se om du hade rätt eller inte. Ska vi se. Kristian Hellberg och Carl Jung, god morgon. God morgon. Läbbigt, va? Ni kunde sagt att han var med så kanske jag sovit idag. Ja. kan du tänka på en korvsort? Ja. Byt. Men yes, nej, det går inte. Du knäckte mig där. Ja. Ja. Skönt, då får man dra hela lasset själv. Kom igen, Kristin. Vi kör nyheter, klockan är 6:30. I den här kistan har mentalisten Micke Askenäs gissning av valresultatet legat ända sedan i torsdags. Vi tejpade då så och vi ritade så här, inget fuffens alls. Micke är nyckeln. Jag öppnar nyckeln själv. Absolut. Så. Så. Vad ser du i? Jag ser jag kan öppna någonting, tror jag. Absolut. Och en nyckel till. Eller? Lyft upp den där. Så. Vad gör jag här då? Det finns en liten nyckel till. Jaha. Dubbelnyckel. Ja. Så. Och här ligger en liten lapp med en ring runt. Det ska vara ordentligt för slut. Har du rätt nu får du nog stryk, tror jag. Ja, jag är lite orolig för... En lapp här. Oj, vad mycket. Ingen av blocken kommer att få majoritet i riksdagen. Alliansen slår oppositionen med 5-6%. Socialdemokraterna är fortfarande störst. Miljöpartiet gör sitt bästa val. Slutligen berättade bläckfisken Paul för mig att Sverigedemokraterna tyvärr kommer in i riksdagen. Ja, det var alla rätt. Det var alla rätt, det var en fluga där, kör du? Ja. Jag ber att få gratulera. Ja, jag gissade fel. Var det min lapp förresten? Den glömde vi ta fram. Ja. Jag trodde inte Sverigedemokraterna skulle komma in, men det gjorde de. Ja. Tack! Tack och så mycket. Det var obehagligt att du var här alla dagar och har haft så mycket rätt. Ja. Det har varit fantastiskt roligt att vara här. Jag tror att vi fortsätter analysen på en mer begriplig nivå. Välkommen.